Och det var allt. Hör av dig om du vill ha fler banor. Berätta gärna vilka typer av banor som du tyckte var roliga. Den här killen tycker jag är kul. Nej! Om man trycker på D på tangentbordet så får man se hur de här simulerade. Och alla de här figurerna som ni ser som springer har evolverats fram ett litet program som vi använder. Det var allt.